Nu ska vi prata om ett oväntat men väldigt lyckat samarbete, nämligen det mellan artisterna Molly Sandén och Linda Pira. Ja, de klickade nämligen rejält när de träffades och har nu gjort låten Ej Gary tillsammans. Jag hoppas att jag uttalar det rätt. Ja. God morgon tjejer, varmt välkomna till Nyhetsmorgon. Tack snälla. Det är ett ganska oväntat samarbete, säger vi, för man kanske inte tänker Molly Sandén och Linda Pira som en duo. Nej. Hur kommer det sig att ni faktiskt gör den här låten tillsammans? Jag träffade Molly för några månader sedan. Vi gjorde en gemensam poddintervju. Och då har ni aldrig sett sig innan? Nej. Och det var också första gången jag hörde henne sjunga live. Och jag kände så här direkt att jag måste jobba med den här tjejen på ett eller annat sätt. Liksom. Och sen så började vi skriva på Ej Gary. Och där kände jag så här, fan, jag kanske ska ta in Molly här. Och hon kom några dagar efter och bara, jag det bara klickade. Jag dog när jag hörde låten. Jag måste vara med. Ja, men det är klart. Ja. Jag har ju repat lite här när vi var i reklam. Mm. Låter grymt. Tack. Men kanske inte helt med på bara Ej Gary. Linda, du får köra. Ej Gary betyder ju kvinna eller tjej. Och det är det är så sjukt, för jag som är från förorten, jag trodde typ att alla visste vad det betydde. Jag har typ förstått nu att okej, alla har inte riktigt koll. Men det är ett slang för kvinna liksom. Det kan vara i ett fint sammanhang. Det behöver inte alls vara i något fult sammanhang. I det här fallet så menar vi liksom att det är inte själva ordet. Nej. Utan det är hur vissa då tilltalar kvinnor på ett nedvärderande förminskat sätt. Lite kom hit. Mm. Som att man är någon slags djur liksom. Mm. Men det är intressant det där med att du säger att vissa inte visste vad Gary betydde. Det är ju många som har kommit till mig nu och bara, men du får inte sjunga Gary. Du är inte från orten. Liksom. Ni pratar med en bondgrabb från Gästrikland nu. Nej, det är speciellt att vi båda har liksom stött på folk som har tyckt och tänkt att vi har gått lite utanför våra ramar. Men det är också det som jag tycker är så jäkla härligt. Att vi bara skiter i det. Vi gillar varandra, vi älskar musik och vi gör det här en stark girl power låt och bara korsar alla gränser och alla lager liksom. Den bottnar ju grymt bra nu också med tanke på det som man bara ryser av och är det som händer. Ja, men det är så som händer på landets festivaler och även på andra ställen med sexuella ofredanden, våldtäkter och så vidare. Det är så tröttsamt att den behövs så mycket fortfarande. Mm, men vad är det ni hoppas kunna sprida för budskap med låten? Alltså jag hoppas att man kan gå liksom redan i en låg ålder, och har jag kunnat förändra någonting i en 12-åringspojke, då har jag lyckats liksom. Men jag tror att man måste gå från början, för att när jag växte upp då trodde jag att det var så här. Ja, men det är så här män pratar liksom. Och så här, vad menar du då? Alltså typ att, väldigt så här förminskande och det var bara onajs. Jag kunde känna mig väldigt så här otrygg och men du reagerade inte på det då? Nej, för mig var det ganska så här mycket verklighet. Nu när jag blivit äldre som jag insett att fan, det här är ju inte okej. Nej. Alltså ingen tjej ska behöva må dåligt och känna sig otrygg på det sättet. Nej, jag tror verkligen inte du är ensam om den känslan. Nej. Att det är en attityd som liksom präglade klassrum. Jag känner också igen det från när jag var yngre. Vad är dina erfarenheter, Molly? Nej, men tyvärr så har man ju stött på det. Så det var, när jag hörde låten första gången så kände jag ju direkt att det här är någonting jag relaterar till och som känns så väldigt viktigt i tiden också. Det är alltid relevant liksom, att sjunga om. Men vi måste bara fortsätta pumpa ut att vi tjejer, man kan inte bara sätta sig på oss eller se oss som någon slags sexobjekt. Eller vi håller varandra om ryggen. Vi gör det här samarbetet för liksom alla tjejer. Och hoppas att folk hakar på. Men du pratar om klassrum där. Mm. Att du uppfattar det så i klassrum. Ja, eller generellt i skolan liksom. Mm. Men jag tänker på den värld ni lever mycket, alltså musikvärlden. Ja. Jag tänker att den är rätt mansdominerad ändå, va? Eller var kanske? Ja, alltså hiphop, det jag håller på med, det har ju varit i alla fall i Sverige fram tills nu när alla tjejer har börjat komma. Hur är det där? Alltså du menar väl i era bransch? Alltså, för mig är det så svårt att liksom se det så, för jag kollar generellt. Alltså jag har varit otrygg. Alltså det som har hänt nu på festivalet, det har egentligen hänt överallt. Jag tycker det är lite konstigt att det uppmärksammas bara riktat mot festivaler. För det händer ju på bussen, det händer ute på klubben, det händer överallt liksom. Och den här otryggheten, det är egentligen där vi måste gå från grunden. Jag tyckte det var intressant det du sa, Linda, att kan du förändra någon pojkes liv?
Och det är just det som är grejen, tycker jag. Att det är ofta, vi pratar inte om pojken, utan det är ofta att det blir en kvinnofråga på något sätt. Mm. Och det verkar inte som att du tycker att det är det. Nej, det tycker jag inte. Och hur skulle du vilja förändra den? Men det som jag tror har hänt däremot är att många fler kvinnor vågar prata om det. Mm. Och det är det som har gjort så att det är så stort nu. Alla pratar om det. Liksom. Det blir ringar på vattnet. Och jag som Molly, som är artister som kan uttrycka oss i musik, vi får ta det den vägen. Och sen så finns det politiker och annat som måste ta tag i det lite hårdare, tycker jag. Och göra det de är bra på liksom, och kan. Ja, verkligen. Mm. Men jag tänkte just, vad hoppas du med låten? Att en pojke, kille ska liksom fatta? Att han förstår att alla måste behandla varandra med respekt. Nu sa jag han, men alla människor måste förstå det liksom, från början. Ja, man tycker att det ska vara enkelt, men det är inte alltid det. Ja, ni funderar mycket på, så du sa, du fastnar för låten direkt nu. Mm. Nu blir det väldigt symbolik i själva låten. Kan ni tänka er att fortsätta samarbetet ytterligare och kanske spinna vidare på det här? Det hoppas vi med. Det trivs bra i studion. Jag tror att vi kommer hoppa in där igen. Ja. Vad händer absolut i sommar framöver? Du ska ju spela snart, men jag tänker, ska ni göra någonting tillsammans? Molly spelar ju imorgon. Grönan, imorgon, shit. Mm. Mm. Kommer du gästa er? Var? Gröna Lund. Ja. Stockholm. Nice. Mm. Ja. Klockan 8. Gärna! Eger! Ja, exakt. Och sen då i sommar, vad händer? Lite gigs. Mm. Passa på att vara lite ledig emellan. Man får ta strödagar då och då. Mm. Jag fortsätter spela in ny musik som jag kommer släppa senare i höst. Mm. Spännande. Kalla mig en musikidiot här, men ni får gärna göra det. Mm. Men era stilar tidigare inom musiken, de är rätt diametrala motsatser. Mm. Vem går mest åt det andra hållet nu? I det här fallet går jag mer åt Mollys håll, måste vi säga. Det är jag som är också så här medvetet gjort ett val, vill jag gå ur lite vad jag gör. Varför? För att jag vill också utvecklas som artist, och står jag liksom och trampar i samma trygga grej som jag alltid gjort, så kommer jag inte utvecklas rent musikaliskt. Så att, men jag vet att Molly har läst att du också kände att du verkligen var utanför din comfort zone. Mm. Ja, men lite grann. Det är en kaxigare liksom attityd på hela låten. Och det är skönt att få visa den sidan. Liksom. Mm. Det är svårt idag. Det ska vara så korta fönster. Man ska... Mm. Här, vi har fått sitta och snacka med er rätt länge. Det är ganska ovanligt. Nej, det ska vi runda av. Nej, men det är sant. Nej, men det är svårt att visa hela ens bredd. Liksom. Mm. Det är kul att få göra såna här grejer. Man bara får... Ja, men det är jätteroligt. Just att ni två tillsammans, det blir bara det, så höjer man på ögonbrynen och tänker, är det här? Mm. Förhoppningsvis så gör fler det så att många nås av låten. Och vi ska säga det också, att ni ska ju spela den senare i programmet. Vi måste ju få höra den live. Hur uttalade man nu igen? Eigari. Det var inte så svårt egentligen. Jag vill inte säga fel bara. Nej, det är bra. Vi ska liksom på den ordentligt i slutet av programmet. Mm. Tjejer, sista ord bara. Vad vill ni säga till tjejer och killar som kollar, med tanke på det vi har pratat om? Behandla varandra alltid med respekt. Och tala med hjärtat. När man talar med hjärtat så blir det aldrig fel. Liksom. Mm. Fint. Jag har inget att lägga till. Jag instämmer. Tack så länge. Ja, sen då. Ni är tillbaka lite senare med Eigari. Det ser vi verkligen fram emot.